Dörrarna går inåt. Så att när de ska smita ut och då gå ut till folket så skjuter man alltså till dörrarna som det var förr. Nu är det någon som har missat det här. Det kommer nya som inte vet hur det ska vara. Det är klart att de ska vara stängda och symboliska. Han avslutar talet. Han ska säga välkommen in på Kungliga slottet. Sen ska han majestätiskt och trycka upp dörrarna så det blir en liten symbolhandling. Som vi är vana att se det. Ja. Exakt. Men nu är det så här att vi får lära oss. Det är ju inte någon kioskvältare att inte porten var stängd. Utan det är nya tider. Det spelar ingen roll. Huvudsaken är att nu människorna kommer in och det brukar vara stort tryck på att komma in. Mm. Men det är bra att vi säger till om lyssnar. För när det är två som är där och lite mer pompösa som kan ta varsin dörr, det är väldigt trevligt och sådär. Men man kan säga då att portarna öppnades på ett lite annorlunda sätt än vad det gjort tidigare idag. Ja, det kan man säga. De stod på vid gavel.